De är iväg. Vi har snabb inledning från nummer 2 hos Gianna Bucco som utmanas av nummer 3 Ebony Bucco. Körning mellan dessa två. 3 Ebony Bucco, 2 hos Gianna Bucco. Vi har med det också nummer 4 Final Dream. I ledningen är nummer 3 Ebony Bucco. I ryggen följer 2 hos Gianna Bucco. Först i andra spår 4 Final Dream. Andra ytter 8 Ad Hoc. Tredje ytter för 10 Exclamation Mark. På gång då via tredje spår nummer 5, My Dream Art. På väg upp till 500 meter. Vi kommer upp till halvvarvet på kilometertiden. 1.09,5. Ny ledare då nummer 4, Final Dream. Först i andra spår 8 Ad Hoc. Kvar i tredje spår 5, My Dream Art. Det är frisk körning och bra tempo i loppet. Vi har det bakom nummer 3 Ebony Bucco. Följde bakom av nummer 2 hos Gianna Bucco. Galopp i kön för 11 Ribot. 9 Smokey Herman finns invänd längre ner nummer 10 Exclamation Mark. Längre ner också nummer 12 Overtime och så fin och 7 Island Life. Upp till 1000 meters passering med nummer 4 Final Dream. Vi kommer dit på en 10,0. En 10,0 med nummer 4 Final Dream och nummer 8 Ad Hoc. Då kommer via spåren ett Raining Money. Via spåren vi har mellan nästan också nummer 2 hos Gianna Bucco. Längre ner också nummer 5, My Dream Art. Galopperar gör nummer 9, Smokey Herman. I utgången av den sista svängen så leder nummer 4, Final Dream. 4, Final Dream. 8, Ad Hoc följer det bakom i andra spår. Här provar igen då nummer 1, Raining Money. Det är 4, Final Dream. Det är nummer 8, Ad Hoc. Här kommer nummer 1, Raining Money. Stora vägen mellan dessa är det fortfarande Final Dream. Invändes här Ad Hoc. Längst ut spurtar Island Life. 4 Final Dream eller Island Life, den sista bidrag, det är hård mål! Diskvalificerade med 6 7 V5 3 STL silverdivisionen. Här segrade nummer 4 Final Dream och Linda Sedström. Final Dream är uppförd av Jan Gustafsson och ägs av firma Jan Gustafsson Travsport. Magnus Järnemyr tränar. Linda Sedström körde till segern. Segertiden 11:01.